Och välkomna till en helt ny video. Idag ska vi ha så jätteroligt som vanligt. Eller som vanligt som vanligt. Vi ska köra ett Fortnite quiz. Alltså det är över förväntan. Vi har inte planerat det här. Men ja, vi ska köra ett Fortnite quiz. Och vi ska ha det allmänt sköj. Ja, men glöm inte att likea, prenumerera. Och slå på notisklockan så får ni alltid nya notiser när jag släpper en ny video. Och just det, jag är med, eller min syssling är med, George, vill jag säga. Hallå. Hallå. Så nu ska vi köra quizet. Är det? Men jag tycker om att jag tror inte vi kommer ha många rätt. Så döm oss inte, okej? Nej, döm oss inte. George, man hör inte din mix så mycket. Man hör inte min mix så mycket, hör man mig bättre. Ja. Fortnite Battle Royale was released on... September. Det började väl... Now. Ja, det var det. Oh. Vad är det andra då? Ja, det är så här. Ja. The Hunting Rifle... Det var tre, ja. Trean. Ja. Which is not the color for... Color for Omega. Pink. Nej. Jo, tänkte du ta green eller dum i huvud? Vad var det? Summer Screamers. Nej, va? Skojar du med mig eller? Vad var det här? Gå in då. Nej, fel. Det här var rätt. Ja, jag var fuck. Här då, vad står Which det? Which location was on the season 1 map? Snobby Swords, Anarchy. Anarchy. Ja, Anarchy också. Nej, va? Snobby kommer väl... Nej, jag sa ju det! Men Anarchy var också med väl? Ja, what's the big ja. LTM? Det var 50-50. Which season was playground? Fyra. Det är bättre än oss. Ja, exakt. How many houses we are in Wailing Woods? What? Hur fan ska man veta det här? Fyra, eller? Tre. Är det fyra? Vänta. Det var en, två... Antingen tre eller fyra. Jag säger tre. Jag ser fyra. Nej, det var rätt. Ja, fuck. How many impulse grenades is a full stack? 10. Nej, 9 är det. Just. Ja. What is the name of the only commandant? Ja, det är dance movie. Det var jättemånga. Förlåt för vi inte pratar så mycket med er streamen. Eller YouTube. Nej, men vi behöver fokusera. Ja, what ammo did revolver? Han är den andra medium ammo. Va? Den andra är fan SMG ammo först. Nej. Här. Va? Vad var det för något? Hörrni, kommentera om ni kan bättre än oss. Ja. What was Loot Lake's named change to? Is it lake? Här. Lake. Här, titta här. Ja, vi är klara. Va fan, vad liten. Lake. Det var lite liten. Hur lång tid har det gått? Vi kanske hinner med en till. Hur lång tid har det gått? Det har gått 10 minuter. Nej, jag ska. Det är 10 minuter kvar. Ja, men då drar vi en till. Sök upp på den här YouTube om du hittar någon. Du får klippa bort det här sen. Nej. Nej, jag klippar inte bort det. Jag måste prata lite med YouTube. Prata med YouTube. Prata. Ja. Men som sagt, vi ska spela lite quiz. Men vi tar en till då, för det var ganska kort. Men ni kan inte kommentera om det finns någon mycket längre quiz som ni vet. Eller alltså, ni kan göra vad ni vill och säga vad fan vi ska göra. Vi gör det. Vi behöver börja göra längre videos. Men ni kan kommentera allt. Kommentera. Everything. Farniga. Tjena, det är samma som verkligen det ni i video. En visning. Alltså, min bästa video, det är för fan allmänt sköj. Får det med sig allmänt sköj. Det är för fan 9 visningar på den. Vi får vara lite, 5 likes och 5 kommentarer.
Spelen är samma som verkar med en helt ny video. Jo, vad tittar du på det? Nej, det är osäkert hur det är. Osäkert. Man får inte säga... Jo, vänta, chilla. Vänta, nu hittar jag tror jag. Go on. Det kanske inte blir så mycket, mycket snack med nej. Er, men... Mm. Han körde samma som oss. RIP. Ja. Som sagt, 10 prenumeranter innan sommarlovet är slut. Och jag har kommit upp 5 redan. Jo. Det kom upp 2 rätt så snabbt faktiskt. Mm. Hittade du någonting? Nej. Vad ska vi köra? Vi kan köra... Så exakt, så ni kan kommentera, hittar ni någon nice quiz, alltså ni bara kommenterar vad fan vad ni än hittar. Och jag ser ett bättre intro i det här, alltså mitt andra intro var ju sådär. Men gå in och följ Snapchat, Banana Web, vad heter du? Du heter väl George... Jansson 19. Jansson 19 på Snapchat. Jag heter Oscar Lars-O, Lars-O. Inte Lars-On, jag heter Lars-O men det har varit så. 2000. Vi kör en defrun här. Ja. Vi kör en defrun lite. Ja, men sen måste vi avrunda typ 90. Vi måste one-shotta allt. Är det default det här defrun? Nej, det är 100 levlar. Ja, då borde det vara default. Oj, jag har min pickaxe i din näsa. Näsa min nu. Det är nu. Ja, men så sagt, ni kan kommentera allt, likea videon, så uppskattar det jäkla mycket. Kommentera jättefint. Jättefint! Jag kan bli jätteglad. Jo, men och, som sagt, 10 prenumeranter. Ja, men kan vi nå kanske 10 likes också? Och det här. Ja. Hur ska man nå dit? Impulses. Ja, jag såg inte. Kanske. Jag har ingen fan, inga ögonmått. Kolla, jag har inga ögonmått. Ofta, vi dör på första. Stuk en lilla rökelbarn. Man, inte bara här två eller? Nej. För helvete. En meter på 100, det låter bra. Har vi failat typ? Det är sämst, okej, chilla. Bra, den här var svår. Nej, du ska impulsa upp. Ja, där. Nej, vi kanske inte är så bra, men vi får ändå vinna ner. Åh, man ska ju 2. Eller nej? Jo, du ska upp på en liten klippa där. Har du kört den här? Ja. Då är det för fan fokus. Vad är det här nu då? Det är det som är bäst. Bara fan lev, behöver inte du göra bäst, okej? Obvious. Ja, helvete också. Den här är assvår. Nej, den är smilet. Och det där var ju RIP. Snowflake, snowflake. Men alltså ni får kommentera, ska det bli kul att få skola eller tycker ni ska vi ha jävla tråkigt? Oh fuck you. Klarar du det? Nej, men förlåt. Jävlar, jag snodde inte dit. Så sorry om vi inte pratar så mycket mer, men... Jag måste vara fokuserad nu, okej? Snacka och fokuserad. Recognize it. Hur fan ska man nå dit? Hur nådde du dit? Du får lika bra som mig. Du får lika bra som mig. Men alltså, hoppar du på bounce-ballen? Ja, du ska hoppa på kanten och bounce. Och ja. Snäppa dör man inte de här eller? Om du dör, gulligt. Du, näsa, gulligt. Jävlar, äggar det. Nej, tog jag inte den där jäveln. Vad är det? Och det är sådana där jävla eldgrejer. Du har ju kört den här, det är för fan fusk.
Nej, jag har inte kört så, jag har inte kört så långt. Nej, vi tror på dig, YouTube. Det kommer till att skumma dem det bäst, även fast jag ligger lite under. Det kommer en liten... Hur ska jag nu då? Va? Va? Oh, det här är bullshit, det här spelet. Jag äter din frukost. Jo. Det här är bullshit att spela, jag äter för lite frukost. Jag äter frukost med pita bröd, ja. Jag äter frukost med pizza och bröd. Nej, där vill jag ha. Okej. Här kommer jag in där. Whoopsies. Jag är ju bra. Kan ni, någon kommentera hur fan dog jag där? Hur dog jag där? Trapper var inte på mig. Du kanske är dålig. Dålig. Petter är ju dålig. Vad kläper du? Hur dör jag? Jag tror att jag kläpar. Där är det. Den kan. Fy fan vad jobbigt. Jobbigt det här var. Ja, kolla på. Det bara blinkar som jävla. Men det är alla som har så här. Nej, så nådde jag inte dit. Jag har ögon. Jag har ögon. Jag har ögon. Grappler? Vad är det för spel? Seriöst, alltså kommentera. Vad är det för spel? Det är Fortnite. Jag vet, men alltså, jag visste inte det. Han är näsig. Har man en grappler, en grappler? Vad ska man ta en till grappler? Behöver du ta en till? Alltså, jag vet varför jag ska ta en till grappler, för annars är den bara slut. Vad ska man göra nu? Vad ska jag göra där? Hallå? YouTube, hallå? Men vad skulle jag göra där? Antagligen inte dö. Ganska logiskt. Jag får gissa. Aha. Men jag tror att vi kanske ska avrunda den här videon, kanske. Jo, tror jag man först. Det här blev inte en konstig video faktiskt då. Ja, vi körde en liten quiz och sen lite drift-run. Ja, helt okej okay, tycker jag i alla fall. Ja. Här, stanna. Kom hit. Yes. Oj, jävlar, vad? Ställ dig mitt emot mig nu. Ställ dig mitt emot mig nu så ska vi avrunda den här videon. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Det har uppskattat skitmycket om ni har kollat på den här videon. Och lämna gärna en like. Smasha like-knappen i nu. Men, och sen får ni jättegärna prenumerera och slå på notisklockan. Så blir det George glad. Och jag. Då blir jag svinglad. Ja, och då får ni alltid nya notiser när jag släpper en ny video. Så uppskattas jättemycket. Bäst när ni är. Puss, puss. Hej då.